Hej och välkomna till det tredje avsnittet av Allt om Amazon Fulfillment. Den här videon kommer handla om kanske det viktigaste av allt, nämligen product research. För att sälja med Amazon FBA så behöver du såklart ha en produkt. Och det enklaste sättet, vilket jag kommer gå igenom och vilket vi gör, använder oss av på den här kanalen, det är att vi hittar en produkt som redan säljer. Och varför vi gör det, det är för att det menas att det finns en bevisad, redan bevisad marknad för det. Och, ja, och den kan vi analysera med hjälp av lite mjukvaror. Och det är precis vad vi ska göra. För med den informationen så kan vi typ garantera att vi också kan ta en bit av kakan. Så det är egentligen man kan säga, vi letar efter kakor på Amazon så att vi kan ta en bit. Vissa kakor är redan slut och det finns ingenting att hämta för oss. Så vi vill hitta en tårta som det redan finns att hämta från. Om man ska dra det så. Sedan med de här produkterna då, så måste vi måste titta lite grejer. Vi måste titta lite saker som trendighet, patent, hur stor är produkten, hur liten är den och går den att göra liksom lätt och så vidare. Vi behöver typ väga in lite grejer för att se om den här produkten är värd för oss att sälja och gå in på. För det så behöver vi en mjukvara, Jungle Scout. Det finns vissa sätt att göra där du inte behöver en mjukvara. För mjukvaran kostar såklart pengar. Ganska mycket pengar, men väldigt väl spenderade skulle jag vilja säga. Men sen har du inte alla de pengarna, men kanske fortfarande vill börja med Amazon FBA. Och då har vi så, det finns vissa sätt att göra där du inte behöver mjukvara. Och jag kommer gå igenom dem i kommande videos. Jag kommer köra några, kanske 4-5 stycken videos på, ja, 4-5 stycken olika Progress Research-metoder framöver i den här serien. Men jag tänkte vi skulle gå in och kolla lite på mjukvaran. Så kan jag lära er att navigera i den också. Så väl inne på mjukvaran då, som i det här fallet är Jungle Scout. Det är mjukvaran vi använder, så om ni vill liksom kunna hänga med och så rekommenderar jag er att skaffa den. Länk kommer finnas i beskrivningen. Så det du gör här då, du går in här i Product Database för att typ trycka igenom Amazons produkter genom ett filter. Ja, du väljer lite kategorier. Vissa kategorier är att hålla sig undan ifrån, vissa bara köra på. Typ sådär. Sen så ska vi filtrera med, vi vill inte ha allt för dyr produkt eller allt för billig. För blir det för billig produkt så kommer den börja räknas som ett add-on item. Och då kommer folk inte kunna köpa den singelt. Och det kommer verkligen påverka dina sales. Så vi brukar säga mellan 20 och 45 kanske. Ganska bra. Och sen är du intresserad av en produkt som du kan tjäna mycket pengar på. Alltså estimated revenue. Och då kan man kanske sätta ett minimum på att du vill minst tjäna $7,000. Och sen vill du kolla reviewsen då. För reviewsen är det sättet som du avgör hur mycket konkurrens det är. Så den kan vi väl sätta på 50 kanske. Och sen kan man alltid gå igenom här med rating och weight och så vidare. Men jag tänker inte gå igenom det så mycket i den här videon. Så ett sånt här bara enkelt filter, så alla produkter som matchar de här kraven kommer komma här. Och när vi får några produkter här så kan vi scrolla igenom dem. Om vi tycker någon verkar bra, typ den här 10 pack av akrylbroschyrer. Så kan vi gå in på den, ta keywordet, alltså huvudkeywordet då typ. Som i det här fallet skulle jag vilja säga är akrylbroschyrholders. Och så söker vi på det i all departments. Och sen kan vi ytterligare då använda oss av Jungle Scout, fast i det här fallet nu Chrome extension, vilket är en separat grej som man kan köpa till. Så kan vi ta upp det när vi är inne på så här produktsida. Och så kan vi se här hur produkten ser ut. Och då kan vi se här direkt att det är en jäkligt nice produkt. Här kan vi se salesen då. Vilket betyder att efterfrågan på den här produkten är hög som vi kan se.
Det här är liksom per månad. Och sen kan vi se att reviewsen ligger ganska lågt, vilket betyder att konkurrensen är låg. Så här kan man absolut hoppa in och ta en bit av kakan. Jag kommer förklara mer om det här i kommande videos om Amazon. Jag kommer förklara mer om det här, vad de här siffrorna betyder och så vidare, i kommande videos i allt om Amazon Fulfillment. Ja, vi ses i nästa video.